Hello! Hej gumman! Hej! Hur går det? Ser du inte det? Jo, bra jobbat! Det var helt fantastiskt. Sjukt många kattstrypare. Ja. Behövs. Heter det ens kattstrypare? Alltså på riktigt? Eller är det något du har kommit på? Alltså såna här? Det är inte jag som har kommit på det. Nej, jag är tror inte det är allmänt vedertaget att man säger kattstrypare. Ah, men okay. Det känns ganska... sjukt. Det känns ganska sjukt. Mm. Äntligen så ska jag få annat än en byrålåda. Ja, och den här ska in i min garderob. Ja. Vi kan visa lite sen. Och jag får låna lite av din garderob. Ja, för vi har alldeles för mycket kläder. Vi har alldeles för mycket kläder. Ja. Nu var det ändå länge sedan vi filmade här hemma. Ja, det var det ju. Det var faktiskt det. Men du, jag tänkte sen. Mm. När vi väl bygger din walk-in closet. Mm. Jag hoppas ju att det blir i vinter. Ja. Att vi får tummen ur. Mm. Då tar jag ner den här i garaget. Ja, ska vi visa garaget också? Det ska vi, för jag har en överraskning där. Ja, ah, nice. Och en jävla deal till er. Ja, ah, så vi går ner. Så, nej, häng kvar till det. Aha. Jag ska åka och träna emellan. Ja, ah, du ska åka och träna emellan. Mm. Okej, okay, då tar vi det sen då. Ja, men fråga varför. Ja, du kör rivstart. Jag kör alla rivstart.se. Ah. Ah. Vet du vad det är? Nej, du vet nog ingen vad det är. Jag tror de skulle svara. Nej, det är kost- och träningsschema för 5 veckor. Så 5 veckor, min förhoppning är att tappa 10 kilo. Min förhoppning är att Micke ska få känna på ett sexpack igen. Ja, för det var ett tag sedan. Nej, jo, men to be honest, det var ett tag sedan. Nej, det var inte så länge sedan. Jo, det var det. Nej, mer. 100% mer. Nej. 100%, det är jag. Ja, jag skulle kunna säga ungefär 6 år sedan. Men skämtar du? Nej. Skämtar du med mig? Nej. Nu är du på taskig. Men vi hoppas. På riktigt så hade jag ju för 2 år sedan. Ja, okej. Okay. Så det är inte så länge som jag dekat ner mig. Nej. Det skyller jag allt på dig. Mm. Bra. Varför? Nej. För att du köper ostkrokar till mig. Ja, ostbåga heter det. Ostkrokar. Mm. Men vad bra. Åk och träna när du är klar med den här. Ja. Och så visar vi garaget. Och jag ska även visa barnens... alltså skrivbord, när det är helt klart. Varför är du så stressad? Vadå stressad? Jag tänkte vi kunde hänga lite och prata lite. Nej, men jag är lite sjuk, så jag skulle gärna vilja sätta mig ner. Du är väldigt sjuk. Jag är väldigt sjuk. Tror du att du har covid? Någonting har jag. Jag vet inte om det är covid, men alltså, bryr man sig ens om det längre? Nej. Nej. Gör ni det? Nej. Och jag kollar på... Det känns malvare, men du har varit ute och rest. Ja, jag har varit i USA. Ser ni vilken film jag ser på? Jag kollar på The Notebook. Och är verkligen sjuk. Och dricker te. Så har jag godis. Inget godis. Varför inte då? Nej, jag har ont i halsen, så det är inte värt. Nej, okej. Då smakar det inget gott. Nej. Ah, ja. Men jag sticker iväg och tränar. Mm, se snart. Vill du höra vad jag ska träna då? Jag skojar. Ja, alltså, jag är så trött på det här med rivstart just nu. Så att jag sätter mig ner. Det konsumerar mitt liv. Ja, vi ses snart. A few hours later. Hur mår du egentligen? Skit. Jag kanske har nya, vad heter det, corona-varianten. Nej, tror du det? Jo, men det har kommit en ny nu som heter typ B, någonting jag läst om det nu precis. Okay. Och den finns mycket i USA och Storbritannien. Vart var jag? Jag landade i London. Jag var i USA. Men, jag hade bara byggt klart den där. Eller ja, du har jag tänkte precis. Jag sa vi. Ja. Det betyder ju du. Exakt. Den är jättefin. Kolla. Ja, men det där blir bra. Det blir jättebra. Ska vi ta ner det i garderoben sen? Men det kan jag visa senare. För det tar ju en liten stund för mig. Ja. Men vi kan bära ner den i alla fall. Vi kan bära den. Chop, chop. Chop, chop. Gör vi det? När vi bär den tillsammans. Tillsammans. Aha, jag tänkte att du skulle filma. För jag tror inte att jag... Ja, men jag tror inte jag kan bära... Jag har inte sagt det heller. Men jag bröt eller fick en spricka i reben. Ja. Jag har inte kollat upp det, men det känns spännande. Nej, men det är den här enduro-satsningen. Jag tycker den är helt hopplös. Alltså, du går bara sönder mer och mer. Men är inte lite cool? Så det är lite värt det? Jag tycker inte det är coolt att riskera livet. Synd med reben. Alltså chicks. Nej, men det är inte coolt att riskera... Chicks dig scars. Ja, du har ett halvt finger. Jag vet inte. Är det något man bara så här, åh, gud. Vad nice. Och reben, det syns ju inte ens. Så jag får bara okola skador? Ja. Ja. Men, förbannelse. Ja. Jag får göra något riktigt fett. Nej, men jag tycker du riskerar livet på den här enduron. Jag gillar inte riktigt. Ja, men det gör man med allt. Nej. Jo. Nej. Jo. Man behöver inte utsätta sig så där som du gör. Du har faktiskt 2 barn och en fru som verkligen behöver dig. Ser du det? Det här går ju lysande, Mikis. Ja. Inga konstigheter. Nej.
Det är bara att inte repa någonstans som jag tycker är lite läskigt faktiskt. Ja, det har du rätt i. Alltså med hörnerna. Kan vi ställa den här? Vänta. När den kommer kanske... Så. Här är kaoset. Det ska du optimera här i det här rummet nu. Ja, och vi har ju redan en sån här hylla där. Mm. Så ni ser ungefär hur det ser ut. Exakt. Och jag tyckte det blev svinbra. För det är allting har legat som en så här... Alltså, en ja. Hög här i tröjorna. Det är så svårt. Jag gillar ju att organisera. Så nu ska jag där, in i den där och stå där. Det blir skitbra. Magnifikt. Sen har jag några hyllor till så jag skulle kunna bygga på där. Men då har jag bara två. Mm. Så det kanske blir konstigt. Ska jag låta det vara? Ja, men låt det vara nu, för vi ska ju bygga om det här sen. Ja, men vi vet ju inte när det händer. I vinter. Ja, men om jag gör det så här, då är det inte det här en prio. Kan vi lägga dem 150 000 på något annat? Mm. Typ betala räntan. Ja, true word. Exakt. Eller bara leva. Nu fick vi bort amorteringskravet. Mm. Det är bra. Men tidigare så sköt vi upp så vi hade 3 månader med ränta och amortering. Det blev 144 000 på ett kvartal då. Mm. Det var ju så här, när jag visste att så här, jag hade inte räknat ihop det, men jag visste att det skulle bli. Jag hade ingen aning, för jag tänkte så här, okej, okay, vi har inte betalat något, men vi kanske har betalat. Och du var lite så här, vi kanske betalade fram till, så jag bara, ja, jag undrar vad det blir nu. Det är soft, vi har inte betalat något. Men det där, det var faktiskt helt sinnessjukt förvirrande. Ja, för vi lånade lite mer pengar och så drogs en summa som jag inte fick förklarat för vad det var. Och det trodde vi. Då trodde vi att det var amorteringen som hade dragits redan på de tre. Så förstår ni den som är den? Den är god. Den var jobbig faktiskt. Men vi har löst det. Ja. Vi löser ju allt. Det gör vi ju faktiskt. Vi gör ju det. Och helt själva också. Vi tog faktiskt ingen hjälp med det. Nej. Vi läste det bara. Och nu har vi räknat ut nya månadskostnaderna. Och det löser vi ju bra. Alltså ja, det kommer bli landa på ungefär 33 000. Ja, i räntor då. Ja, i räntor. Det är inte månadskostnader. Nej, sen är det ju allt utöver det. Ja. Så vi säger hela månadskostnaden kanske blir 45? Ja, typ. Nej, inte riktigt. Jo, men det tror jag. Men du räknar månadskostnader. Jag räknar med bilen. Du räknar med barnens allting. Nej, jag räknar med bilen. Ja, ah, okej. Okay. Barnens skola. Ja. Vadå, det är väl en månadskostnad ändå? Jo, det är det. Men man brukar inte räkna in det så här. För att? Det är en månadskostnad? Ja. Den kostar ändå 2000. Absolut. Som vad räknar vi det som då? Rörligt. Ska du sluta skolan? Eller förlåt, jag tänker på boendekostnaden. Ja. Jag tänkte att det var det vi pratade om. Ja, men det här blir bra. Jag är lite trött efter träningen. Nej, jag förstår. Shit, du är så duktig. Ja, du är så duktig. Jag har lite ont i revbenen. Ja. Vet du vad? Du har ingen annan att skylla på än dig själv med just revbenen. Jo, det har jag. Nej. Jo. Enduron. Ja. Men det är ju du som satte dig ja, på den. Det var inte mitt fel att jag kraschade. Nej, fast jo, för att du sätter dig på den. Ja. Okej, nu kör vi garaget. Nu är jättenära verkligen. Är du inte peppad då? Nej, du har sett det redan. På garaget. Men jag tror alla andra är peppade. Men det är coolt. Alltså jag skulle säga så här, jag var lite skeptisk till det här från början ju. Tyckte att det såg ut lite så, eller tänkte typ att... Mamma, ja? Kan du ta öringen? Mm. Har du ont i öronen när du är med dig? Nej. Åh, TV har vi! Ja, för de här är inte äkta. Det har ni missat. Riktigt bra. Vi ska bara ordna till det där. Vi ska hitta någon snygg slimmad tv-möbel. Hej bror! Hur går det? Här spelas det Roblox, va? Ja, och det har vi inte riktigt visat. Nu blev det lite kaos här då, direkt, såklart. Nu är det kaos! Men... Gå inte in från våra ögon! Ja, ja, ja. Bye, bye, hej då! Men han blir när han är stor. Ja, spelare. Han är nya PewDiePie, eller vad heter han? Ja. Ja, där har ni honom. Jag kommer ihåg vem som sa det först. Det enda den här lilla människan, förutom när han spelar, vad han gillar att titta på, det är när andra spelar. Kan vi sänka lite? Det kommer bli hörselskadad. Så, okay. Snyggt. Ja, nu går vi ner. Här. Ja, okej, okay, du ville visa det. Jag visade ju inte sist liksom med korgen och det, men alla de här korgarna är ju från Clas Ohlson. Mm. Som ni vet köper ju typ allt på Clas Ohlson, verkar det som. Men de och de. Och sen är den här. Och den är från Ikea. Mm. Riktigt nice. Lampan från Ikea också. Alltså, det blev hur bra som helst. Ja, jättesnyggt. Jag tycker du och Jim gjorde det där brutalt. Ja, och mamma också. Det är hon som har gett mig med det här. Mm. Och liksom, ja, men var med och köpte allting.
Så det är vi tre. Magnifik. Mikis. Ja. Var är du? Hem då. Är du med då? Jag är med. Da-da-da-da! Wow! Det är sjukt bra ljus. Oj, den flimrar. Oj, ja. Nej, nu. Vad hände? Jag tror jag inte har satt åt kopplingen där. Nej. Men nu, funkar. Bra. Men alltså, det här, som jag sa när du gjorde det här, så tänkte jag bara, nej, det här kommer inte bli bra. Men jag tycker det är så ballt. Det är riktigt coolt. Visst är det mega häftigt. Ja, det. Alltså det här är lite gåshud för mig. Ja. Mikis, gåshud. Ja, det är nog inte gåshud kanske. Jo, det här är gåshud för mig. Ja, jag förstår. Ja, det är... Men det är ballt. Det blir så grej. Bra liksom, belysning på ja. Lack och ja, min hoj jag ska köra med. Ja. Du tycker inte du behöver några fler motorcyklar eller cyklar? Jo. Kan vi inte trycka in några fler? Jo, det tror jag. Ja, du tror det. Ska vi kanske kan prova. Vi provar. Mm. Du vet att det inte kommer stå någon bil här. Nej, obviously inte, för det är fullt med annat. Ja, riktigt bra. Men du vet vad jag har för planer. Och ni vet också vad jag har för planer med att bygga här. Mm. Så då får vi undan mycket skit. Vi ska sälja gamla barncyklar och allt skräp. Jag ska hitta ett bra ställe till mina Michelin-däck här också. Så jag tycker du kan hänga upp dina cyklar. Alltså, jag vet inte. Så är det. Den där är ju bara på låns. Den här är på låns. För övrigt sjukt nice hoj. Ska inte du följa med mig någon gång? Jag får inte köra. Nej, men du får ju sitta där. Bak. Ja. Det vore jättemysigt. Ja. Det är kanske det vi har ju pratat om en date weekend. Det var exakt det jag såg framför mig. Är det så? Nej, men. Vadå, vad ska vi göra? Och sen campa, tänkte du då, eller? Nej, det behöver vi inte göra. Ta in på hotell. Ja, det kan vi göra. Ja. Det kan vi göra. Så kan vi åka. Vi behöver inte åka långt heller. Nej. Men att vi tar oss hit med hojen. Grand Hotel Saltsjöbaden. Ja, typ. Ja. Det funkar väl? Ja, det hade funkat. Ja. Och så kan vi ta en dagstur bara till en lunchhak. Ja. Gud, vad mysigt. Och så kär i dig. Ja. Med olika syn på nice. Typ så här, vad en mysig tripp du och jag kan göra. Jaha. Enligt dig och enligt mig. Liksom. Vad säger du då? Åka in till Plattan och shoppa, eller? Varför på Plattan? Jag vet inte, det var det jag kom på. Ja. Nej, men jag vet inte. Alltså, någonting mysigt, liksom. Här är det så här, jag fixar håret. Ja, vad bra. Dra på en hjälm. Du förstår vad jag jo, menar? Jo, men det är inte håret jag ska sitta och nej, prata om. Nej, men om jag ska gå ut på typ en date night med dig, då vill jag ju ändå vara fin och så här, fixat håret och bara dra på en hjälm, liksom, så är allt förstört. Men det är okej. Okay. Jag kan köra dit själv och så har jag en t-shirt eller en väst som det står if you can read this, the bitch fell off. Jättebra. Ska jag ha det? Ja, ha det. Så kan jag åka dit i taxi. Ja. Nej, det kan jag åka med. Det ska bli kul. Jag kan testa. Precis. Ja. Men nu till det bästa. Mm, självklart har jag skaffat en rabattkod till er. Rabattkoden vet jag inte, så den skriver här nere i beskrivningen så ni har den. Och det här hexagonlampan med det här hexagonmönstret, det är från ett företag som heter Ivon Lights. Ja. Och jag tycker, jag såg ju faktiskt innan när du visade de här lamporna, så ser man ju stor skillnad på hur ljuset blir med vanliga lampor och de här, om du jämför med en bil. Så ni borde gå in på deras, de har väl deras Instagram. Och det var då jag också blev så här, men gud, självklart, för där ser du verkligen hur ljuset. Precis. Det är sommarkampanjen som fortsätter på grund av oss då, eller på grund av mig. Och då har ni alltså typ på den här lampan så har ni 1000 kronor rabatt. Så den här kostar då 5000 spänn. Mm. Och på riktigt är det inte värt 5000 spänn. Jo, 100%. Alltså vadå, vad hade du haft för andra lampor? Exakt. Det hade ju kostat alltså minst. Ja, lätt 7000. Ja, nej men även om det kostar 5000 spänn och du kan få det här istället, då hade jag ju tagit det här. Ja. Det här är ju svincoolt. Precis. Alltså tänk dig också typ som en present. Tänk om jag hade gjort det här som en present till dig i garaget till exempel. Alltså jag hade... Alltså för tjejer, jag tänker... Jag hade älskat dig ovillkorligt. Ja, det gör du ju ändå. Nej, ja. Men du fattar grejen. Mm. Det var ju dött om jag hade gjort det. Det är faktiskt bra. Nu har inte jag koll på sånt här. När är det första och sådana där saker? Första brukar vara... Hur var så du? Första? Första. Farsdag. Det är på hösten. När firar man första? Det är någon gång på hösten. Ja. Jag tror att det är oktober, november eller något. Mm.
Men ja. Bomba i kommentarerna hur fett det här är. Ja. Ingen får säga att det inte är fett. Men det är... Jag är så kär i det. Ja, men sen, jag tror så här, vissa kanske inte tycker det när man bara ser det så här, men ser du det live så är det mycket, mycket fetare. Jag vet inte hur det ser ut där, men... Det ser fett ut. Ja, det är det. Det gör verkligen det. Ja. Det ja. Sen hade det varit coolare att inte ha kartonger och ja, skit och här. Ja. Och en arbetsbänk här. Ja, men 350 däck, jag vet liksom inte. Nu, ja. Du har fått nya däck också nu som är här. Ja. Men hur många däck behöver man? Där har vi Starcross 6 som jag ska testa som ett MX-däck. Och här har vi Enduro Medium. Mm. Och här har vi Mossen. Istället för slang. Slang, vi har någon slang också. Det är så sjukt. Heavy duty slang. Jag hade önskat att du kunde hitta liksom ett intresse som man inte behöver så mycket grejer till. Shopping. Då nej. Köper du dig grejer. Nej, jag tänker typ mer så här, ut och spring. Du behöver ett par löparskor. Men det gör jag ju också. Ja, gå till gym. Alltså det ja. Räcker väl. Måste du liksom ha... Alltså filma bara hur det ser ut här. Alltså det är ett skämt. Vem behöver liksom 14 cyklar och 4 motorcyklar? 3. Ja, 3. Alltså... Ja, men det kan jag. Låt aldrig sanningen förstöra en bra historia. Faktiskt, det är sant. Ja, bra. Det är jättefint. Kul! Nu ska jag gå och vika in alla kläder. Kul. Ivon Light. Mm. Bra. Bra. Koden svarar aldrig, men den står här. Ja, den står där nere. Trivs du bra här i huset? Ja. Vad är det bästa med huset? Jag vet inte det. Är det poolen? Är det poolen? Eller är det ditt rum? Poolen. Hörru du, vad har vi att filma här framöver? Ja, vad har vi? Jag vet en sak vi har. Vadå? Badrummen? Nej, ja badrummen. Ja, för det har vi inte gått igenom. Nej, verkligen inte. Nej. Och det är vi ju fett peppade. Ja, och det vill jag verkligen filma. Det är vissa små saker vi har väntat lite på. Mm, faktiskt. Vi har även väntat på lite lampor där nere och sånt. Ja, jag har... Jag vet inte om du har beställt det eller nej, inte. Nej, William har jag avstyrt några gånger. VML-projekt. Ja, fint. Han skulle komma förbi och hjälpa oss okay. att välja. Och även alltså, hänga det här uppe, taklampor. Mm. Det behöver också fixa. Ja, men det får kanske bli ett senare problem. Det får det bli. Mm. Vad hade du tänkt då? Jag tänkte solcellerna, sunroof. Ja, det måste vi fixa. Det är ju up and running. Jag vet inte ens, alltså, jag har inte ens sett hur det ser ut. Hur kan vi se hur det ser ut? Drone. På taket. Drone. Ah, men jag drone. Måste ändå upp på taket och rengöra det. Mm. Säg att jag behöver rengöra det kanske 2 gånger per år. Ja. Skulle jag tippa på. Mm. Så nu lånar jag en sån här slangborste. Så det tänkte jag, det kan vi ta. Det men vi ta. Det är lite roligare att ta när det är lite fint väder och sådär. Ja, absolut. Så då kan vi gå igenom lite, lite sånt. Kul. Kul. Sen vill jag ju filma någons hus också. Ja. Mm. Och har vi något tips? Har du fått något tips? Jag vill ju filma Daniela Pavlikas hus. Ja, men hör av det till henne. Ja, jag ska försöka få till det. Det ser så jäkla fint. Ja, det är så jäkla fint. Och jag har inte ens, alltså det är det, jag har varit där men jag har liksom inte gått runt i huset för jag tänkte att jag vill spara det till när vi filmar. Sen borde vi också åka och filma det huset som vi filmade när det var halvklart. Villa... Ja, Villa Sommarbo. Ja. Ja, lätt. Så om ni kollar på det här så säg till om vi får komma och filma hos er nu när ni har gjort klart. För det gör vi gärna. Det var tråkigt om de inte hör av sig. Nej. Att de inte kollar de på oss. Kolla. Ja. Nej, det tror jag inte mer. Ja, grymt. Ja. Men då tackar vi för oss för den här gången. Ja, eller jag tänkte att jag skulle visa när det var klart den i garderoben. Men... Okej, vi kan göra en 5 sekunder på det. Det gör vi. Men du, jag måste äta först. Ja, vi äter först. Ja. En kiss. Ja. En kiss. Stort. Jag la ut mitt första avsnitt nu. Jag vet, det gör det. Riktigt bra. Kul. Riktigt bra. Har du fixat den ner nu? Ja. Nu har jag vit in mina kläder. Nu ska ni få se. Jag är inte så här 100 nöjd med där inne, men det är ju bara en tillfällig lösning. Det är ju det. Ja. Barnen har sovit i hallen. Nej, ja. Skojar va? De har sovit in och så små. Ja. Lite en sån period. Ja, men här. Ja, vänta lite. Så här blev det. Jättebra ju. Eller hur? Så nu har du alla dina byxor där. Yes. Och tröjor. Och det finns ju plats för mer liksom. Ja. Det blir väl bra. Och så är jag mitt där och så. Nu är det ändå lite ordning och reda här inne. Ja men fantastiskt. Ja. Det är bra gjort. Vet du vad jag tycker är lite tråkigt här inne? Man märker inte hur nice det är med lamporna i kameran. Nej. Det ser jättekonstigt ut. Ja, gör det. Ja. Men det är väldigt nice. Det kommer bli ännu nicer när det är fin inredning här. Det är ja. Nu, det är det ser så stökigt ut här så liksom. Var ligger alla pistoler?
Ja, men grymt jobbat här inne, Mickis. Tack. Du är en stjärna. Du är en juvel bland alla gråstenar. Även fast jag är sjuk nu också. Ja. Jag var så ynklig idag. Ja, så kan det vara. Ja. Hörrni, tack för att ni har tittat. Ses i nästa video. Det gör vi. Mm. Hej, hej!